Välkommen till MXB Golf. Max här. Och det här ni precis tittade på är min senaste klubba jag har petat ner i min bag. Och ja, det är en chipper. Det här är Odysseus X-Tank. Exakt kallar de den. Jag kallar den X-Tank. Exakt chipper. Vad är en chipper? En chipper är trippen putter med avrundat grepp och lite lutning här för att vara en godkänd golfklubba att använda på tävling. Och en golfklubba som jag och extremt många med mig har dissat väldigt, väldigt mycket genom åren. Och jag insåg nyligen med hjälp av andra influencers och andra spelare jag har träffat här på klubben att om jag ska leva som jag lär så kan inte jag säga att man inte ska använda en chipper. För jag är stort fan av att vi ska göra golfen så enkelt som bara möjligt. Göra en skillnad med klubborna vi har i bagen. De ska fylla en funktion och är någonting som fyller en funktion och någonting som kan göra det så enkelt som möjligt. Är det faktiskt en chipper? Jag har dissat den här klubban, typen av klubba ska vi nog säga, i 20 plus år och jag tar tillbaka allt dåligt jag har sagt. Det är därför den är i min egen bag just nu, för jag ska testa den och se om den kan ta en permanent plats i bagen. Men i stora hela, en klubba jag är säker på att många av er skulle ha nytta av där ute. Och jag faktiskt börjar inse att jag själv skulle ha också. Jag spelar några hål, ska använda chippen så mycket som det bara går. Men ja, se vad det är för skillnad egentligen och hur den kan hjälpa dig att spela bättre golf. Nu kör vi. Det tog mig också 7 år, men det här är en fade. Det är ett perfekt chippeläge, men inte på det sättet jag tänkte mig. Så det här är chippeläge nummer ett. Där vi annars kanske hade chippat eller försökt slå en wedge. Jag har ju nu ungefär 25 meter bort den där flaggan. Jag hade kunnat slå en tåchip personligen. Hade jag kanske till och med att jag hade kunnat försöka putta eller... Jag tror att jag i det här läget hade försökt slå en hög wedge dit bort och försöka få över krönet. Och det finns många olika alternativ. Det jag vet är att det är många golfare som tycker de här slagen är tuffa. Och det är där chippen kommer in. För de flesta golfare på klubbnivå i alla fall så är det faktiskt så enkelt att om jag får den här upp på typ rätt platå där borta på ett säkert sätt. Då är det så här. För det är egentligen bara det som behövs. Där är chippen helt otrolig. Det vi gör är att det påminner extremt mycket om en putter utan att vara en putter. Den har lutningen vilket innebär att jag kommer få ett litet lyft. Och jag kan slå den både korta och långa avstånd. Så skulle jag bara chippa upp den på green här. En liten puttrörelse. Jag får ett litet lyft. Den rullar lite grann. Fantastisk klubba. Men vill jag göra som vi provade eller har. Skulle ha målet. Flaggan som mål heter det på svenska. Men då behöver jag en större rörelse. Men det är en stor putt. Det är inte en chip. Det är inte ett pitchlag. Det är ingenting sånt. Utan en stor putt. Jag ställer upp så jag gör med putten. Det sitter med att jag greppar så jag gör med putten. En puttrörelse. Då ska vi se. Pang. En stor putt. Jag får den att lyfta. Landar lite upp för sluten. Rullar ut lite grann. Ett säkert slag i ett läge som annars hade varit ganska tufft. Och det är ju precis där chippen är liksom med. Att även om jag inte slår den perfekt kommer den ändå få lyftet. Den kommer rulla. Så nu har jag, går ner i svackan här. Jag har ett upphöjt läge. Jag har en kulle att ta mig till. Jag har en tight flagga där uppe. Ett läge som jag vet vad jag hade gjort. Jag hade tagit fram min 60 grader. Försökt slagit den. Och jag tror vi lyckas ganska bra för jag gillar att slå min 60 grader. När vi tar gemene golfare där ute. Så vi gör golfen roligare och så säker som bara möjligt. Då funkar chippen faktiskt här också. Vilket är det jag kanske blivit mest imponerad över. Jag kan ju ställa upp mig här. Med... samma klubba, slå mitt chipslag, eller förlåt, mitt puttslag med chippen. Och den är i alla fall på green. Det är inte samma kontroll jag kan få av en wedge, men för att få den kontrollen med en wedge, då måste jag ju ändå träna mycket mer. Det här är en puttrörelse, det är inget svårare än så. Och jag har en, från ett tufft läge, jag har en putt nu på 4 meter. Det här är den här klubban helt otrolig. Helt galet. Att inte alla har en sån här. Jag tror jag vet varför inte alla har en sån här. Vi kommer till det nu. Jag vet nämligen vad den här klubban kan kallas. För jag har kallat den väldigt mycket dåliga saker. Chippen har jag kallat allt ifrån klubban för de som inte kan chippa. Vilket på sätt och vis stämmer. Men kanske inte på det sättet. Utan det är snarare klubban för de som inte har tid eller möjlighet att lägga ner på träning. För att lära sig att bli lika bra på att chippa som de är på putta. Och därför väljer en smartare väg. Det irriterar mig personligen att det har tagit mig typ
30 år av mitt liv för att inse vilken genialisk klubba det är. Det vi kommer tillbaka till är att vi ska försöka göra golfen så enkel som möjligt och så repeterbar som möjligt. Varför jag har den i bagen är ju för att jag ska slippa lägga lika mycket tid på att träna närspel och framförallt chippar som jag annars hade behövt göra. Varför inte? Jag fattar inte. Jag fattar inte att det ska vara så, sitta så långt inne för mig. Men nu är jag äntligen upplyst. Det är en bra drive, Max. Men bara för så här liksom att bevisa grejen. Jag har 138 meter till framkant här. Chippen i handen. Vi ska se om den klarar av att göra mer saker än bara en. Vi byter till. Nu tar vi ingen puttrör så länge. Vi ska se om det går att slå fullt. Hela vägen dit bort. Den är uppe. Den är uppe. Och vi puttar för igel. Den går att använda till väldigt mycket den här. Kanske inte så att jag rekommenderar de fulla slagen, men det går. Och vi kan göra en shot tracer på den till och med. Även här, jag har lite utförslut. Lite tight läge, inte så mycket gräs jag ligger på. Utförslut, uppför mot green, utför på green. Jag hade en slow wedge, hade kunnat tårchippa. Jag kan också använda min chipper. Återigen, puttuppställning, gör den med redo. Lång putt, gör jobbet. Och hur jag väljer att vända och vrider på det, det är ett säkert slag för mig. Just nu håller jag på att träna, jag håller på att lära mig lane-kontrollen i det här slaget. Men det är ändå ett väldigt, väldigt säkert slag som går att använda mycket mer än vad vi tror. Och det är just det jag tycker gör den här klubban så fantastisk. Mycket mer användbar än vad jag har tidigare insett. Och det vill jag be om ursäkt för alla som har haft en chipper. Om jag någonsin har sagt något till dig om att kalla den vad tusan som helst. Jag ber om ursäkt, för det här är en fantastisk golfklubba och jag börjar förstå varför vi ska ha den. Så är du inte såld än, 44 meter under flaggan steg dig till. Typ fairway hela vägen fram, mycket grejer att jobba med, lite utförslut, lite tight läge. Wedge läge för mig, absolut, men det finns andra alternativ. Jag hade aldrig puttat den här för det är för långt att få bollen att rulla. Men, med en chipper, stor puttrörelse. Sikta lite vänster om flaggan för allting kommer troligtvis gå lite höger. Och den där är typ hur bra som helst. Bara rullar på när några meter förbi hål. Men ett jättesäkert slag från ett tufft läge från 44 meter ut. Som inte det är bra nog. Har ju dessutom en bunker som jag kommer lite närmare in. Men ett avstånd som så många av er, mig inkluderat, avskyr. Typ 40 meter från den där flaggan. Och så nära var så bra. Så nära var så bra. För vilket fall som helst. Kort gräs. Uppförslut. Blött under. Går att slå wedge. Går och slår chipper. Återigen så säkert som bara möjligt. Och det gillar vi. Och i då. Den har sin plats. Jag säger att den har sin plats. Hörrni, fundera på det. Stort tack för att du har tittat. Jag har jättegärna vad du tycker och tänker om chippen. Det är ju trots allt en väldigt åsiktsskapande klubba. Är det något för dig? Eller inte? Berätta här under. Stort tack för att du har tittat. Lycka till med träningen. Och kör.